32 meter till mål. Alesami backar väl hem, va? Ska väl inte ta den här. Det är Salomonsson och det är Sebastian Eriksson. Signalen är kommen. Salomonsson skjuter! En bra frispark och en bra räddning. Det är en jättebra räddning, för det där är en kvalificerad frispark från Emil Salomons sida. Läskig träff han har. Han har visat det tidigare. Och hålla den där bollen, det är starkt värre alltså för